vår erfarenhet säger att det är väldigt viktigt med struktur, tydlighet och repetition. Det har varit en väldigt framgångsrik faktor i vårt arbete. Men samtidigt så måste man kunna vara flexibel och lyhörd. Ibland kan dagsformen vara väldigt avgörande. Som alltid kan väder och vind förändras snabbt, och då gäller det att kunna vara flexibel och kunna styra om, kunna tänka om. Och att inte vara rädd för att prova olika saker, inte rädd för att misslyckas. Och våga prova lite annorlunda metoder. Och våga testa och kombinera olika metoder som kanske man inte tänker på i vanliga fall. Och det allra viktigaste är ju lustfylldheten. Det ska vara roligt.